titta inne på stora skärmen inne i centralstationen. Stigen. Och vi som tjänstgjort ombord idag på detta tåg, vi har tacka för oss. Hoppas ni haft en behaglig resa. Ser du? Det är jobbigt. Innan ni kliver av tåget så ser de i stort fickor och på bagagehyllor så att ni inte glömmer att få någonting av era personliga tillhörigheter. Ja, det var jag med. Vi tackar för oss. Önskar er hjärtligt välkomna. Thank you.
Thank you.
high.